Ja, Henke Lundqvist, jättekul såklart att ha dig med här i Hockey Live. Och får väl börja med att säga att det var trist att det blev förlust mot New Jersey då senast. Men ni är väl, kan vi väl lugnt påstå, ett av ligans bästa lag. Och hur går dina tankar inför avslutningen, spurten av grundserien och slutspelet? Ja, vårt fokus just nu är bara att försöka hitta vår maximala nivå. Det kommer bli tight race. Det är otroligt många lag som inblandade i slutspelsracet här. Det kommer en hård kamp, men jag känner vi senaste veckan har vi tagit några kliv åt rätt håll i alla fall. Sen är det alltid saker vi kan jobba på och bli bättre på, men funderar inte så mycket på slutspelet, utan nu handlar det bara om att ta sig till slutspel, så det gäller verkligen att maximera allting inför varje match. Det har varit en ganska svängig säsong. Du brukar ju vara lite slow starter, men hade en fantastisk start och sen kanske lite svacka både för dig och Rangers under säsongen. Hur skulle du liksom beskriva det här, den här säsongen? Ja, starten var ju fantastiskt bra. Första en och en halv månad. Då flöt allt på. Vi spelade väldigt bra. Personen känns väldigt bra. Sen december, slutet av november och december. Dels har det ett väldigt tufft schema. Mycket matcher på få dagar, mycket resor. Och det tror jag påverkar oss lite. Men kom ifrån vårt spel lite. Så vi hade svårt att vinna matcher. Sen i januari tycker du det började sakta men säkert komma tillbaka lite. Men det är lite förväntningar också man har på sig själv, på laget och omgivningen. Vi är med ganska bra tycker jag i östra konferensen. Men det är klart att vi har höjt våra förväntningar nu för varje år. Då blir man inte nöjd om det inte stämmer hela tiden. Vilket är bra, man ska ha höga krav på sig själv och på laget. Men det gäller också att inse att det är många andra bra lag här som krigar på väldigt, väldigt bra. Så ja, det gäller en sund inställning här och inse att det är många som krigar om det här. Man får absolut ingenting gratis, den saken är klar. Och sen måste jag erkänna att jag tänkte också, jag vet att vi någon gång har sagt det tidigare och du har erkänt det, att det varit lite slow starter kanske säsongen tidigare, men att starta som du gjorde, det är den formen du ska kliva in med till World Cup i hösten förstås. Toppform direkt. Ja, men det kändes väldigt bra. Timingen och fokuset var väldigt bra. Det är dit man försöker nå hela tiden, men det är mycket som stämmer in, framförallt i hockey. Det är ett lagspel när samarbete med backar och forwards fungerar bra och timingen sitter där, så ser det betydligt bättre ut för alla. Sen kommer vi lite osynk och då blir det svårare. Man försöker lite mer på alla olika platser. Men jag tror på oss som lag. När vi får allt att stämma tillsammans så har vi bra kapacitet. Men det har väl inte varit samma kontinuitet på det senaste en, två månader som vi hade tidigare på säsongen. Jag gjorde nyligen en podcast med Leif Bork där vi tog upp såna här vanliga tvistämnen. Alla hockeyentusiaster kan hålla på och tjabbla om ibland. Vem är bäst? Vilket lag var bäst? Och så vidare och så vidare. Tidernas bästa svensk. Du har ju spelat med tre av dem åtminstone. De hetaste kandidaterna. Det landar ju ofta i att man pratar om Salming, Mats Sundin, Peter Forsberg och Niklas Lidström såklart. Om du skulle säga en, vem skulle du säga då? Den bästa genom tiderna? Ja. Alltså de var så otroligt, om jag tittar på alla de fyra, de var så otroligt bra och betydde otroligt mycket för svensk hockey också. Det är svårt att ta en framför en annan. Alltså jag gillade, nu såklart spelade jag inte med Salming, men med de andra tre spelare. Det var sådana kvaliteter, både som person och som ledare och på isen, så jag vet inte om jag kan plocka en. Men... Ja, men om man tittar på vad Lidström lyckades göra med alla personliga troféer och vilken nivå han hade, även mot slutet. Alltså, ja, det var ju otroligt svårt att komma hur bra bort. Han var. Ja. Det går att argumentera för alla, men vi är på samma. Jag kan säga att även du var på min sida mot Borg. Det känns lite skönt att höra.
Du, en lite avslutande, en lite allvarligare fråga. Det är en väldigt debatt hemma kring ungdomshockey. Jag gjorde en podcast med din bror Joel. Vi pratade om det här en del. Och jag tog ju också upp er som förebilder i en text som är extremt uppmärksammad och delad på olika sociala medier. Hur er uppväxt var, hur ni tänkte. Menar, i dagens värld finns det ju tyvärr föräldrar som lägger upp massa personliga tränarscheman för sina barn på Facebook och liknande. Berätta lite kort om hur ni tänkte när det gällde just när ni var små och började spela. Och också lite grann ett råd du har att ge till andra föräldrar där ute, för det är ju såklart en många lyssnar på. Hur ska man tänka? Vad är det klokast att göra? Hur hade du dig själv på vägen fram, så att säga? Ja, alltså glädjen var ju otroligt viktig. Det var det som styrde. Det var inte, och självklart drömmarna styrde också, men det jag tror det är viktigt att man inte sätter för stor press på barnen. Men det är också ett annat, det är ett annat tänk idag. Det är ett annat samhälle, inte bara inom idrotten. Men det är klart att mamma och pappa var jätteduktiga på att vara där för oss, men absolut inte styra oss på något sätt. Utan det var ju vår egen vilja hela tiden som styrde hur mycket vi ville träna, när vi ville träna. Och sen fanns de där när stöd behövdes. Och det tror jag gjorde att man såg glädjen i det hela tiden. Och det var det som styrde också. Hur mycket tid man ville lägga ner. På organiserad hockey? Visst var ni 9 år innan ni började spela? Organiserad hockey riktigt? Ja, vi var ju 8-9 någonting när vi började. Men vi hade ju åkt skridsko sen vi var 4-5 och spelade mycket i skolan och Åresjön. Så vi älskade ju ishockey även fast vi inte hade börjat med ishockey. Men det är en svår balansgång som förälder. Nu är man förälder själv. Man vill ju ge sitt barn bästa möjligheterna hela tiden och ge dem möjligheter att ha kul och utvecklas som människor. Men det gäller också att inte ligga på för hårt heller. Men det är inte lätt. Det är inte. Man vill sitt barn det bästa hela tiden. Men det är också viktigt att man inte pusha för mycket. Jag tror det slår tillbaka lite senare kanske, att man tröttnar. Eller sen självklart kan man alltid försöka vägleda lite, men det är viktigt att hitta den balansgången liksom. Balansgången, ja. Men det är lättare sagt än gjort, tror jag. Ja, det är klart. Ja, men jättebra. En annan debatt som har varit lite kort på det här. Huvudskador och avstängningar pratas det mycket om i Sverige. Jag vet ju att du följer hockeyn en del här hemma. Man pratar om en bristande respekt mot varandra för att undvika skador. Bättre utbildning för att ge och ta tacklingar. Alltså det är ju en debatt här. Det har ju debatterats en del även i NHL. Hur känner du kring det här? Vad behöver vi göra för att undvika fler som dundrar omkull av hjärnskakningar? Jag tror bara konsekvenserna måste finnas där. Och jag tycker NHL är väldigt bra på straffen. Det är ganska hårda, rejäla, tydliga riktlinjer på vad som får göras och inte göras. Och är det spelare som återkommer i de här fallen med tacklen, så blir ju straffen ännu hårdare. Och jag tycker det... Det går åt rätt håll här. Sen har jag inte 100 koll på hur utvecklingen varit hemma i elitserien. Men jag tror bara att det måste vara väldigt tydligt med konsekvenser. Tydliga riktlinjer och stränga straff helt enkelt. Det är en väg att få folk att tänka det. Ja, sen är det går ju snabbt. Och folk vill kunna spela fysiskt. Och det kan säga, om man kollar på den tekniska sidan av det. Det är ju enklare att komma rätt i en tackling igen. Rinken är mindre och man har mindre utrymme att försvinna från en tackling. Medan hemma är det större ytor, så har man som spelare siktat in sig på tacklingen kille, så har han fortfarande mer utrymme att röra sig och ta sig undan den här smällen. Och då blir det kanske att en armbåge kommer upp eller i sista sekund bara, så man inte missar den här killen. Det är lättare att tajma tacklingen. Det är det. Om du frågar Joel, jag tror han känner det när han spelar här borta och sen kommer hem. Det är enklare att spela fysiskt här i och med att det finns mindre plats. Och det jag tror också har lite påverkan på armbågstacklingar också. Att spelare hinner undan lite mer och då kommer de här armbågarna upp kanske lite mer än vad man vill eller hade tänkt.